Små krokar, små vippor kan bara innebära en sak. Och det är att jag och Edvin för första gången ska ismeta efter abborre. Du måste hoppa över öppet vatten för att komma ut i fällan. Det är i stormens öga nu, Tobbe. Oj, oj, oj. Nu är det dubbelfäll här. Jag fällde här och Tobbe fällde här. Ja. Vilken abborre alltså. Vi har två stora problem idag. Och för första, det är helt stormigt. Det blåser satiken här. Så det kommer bli jobbigt. Men det är inte det största problemet. Det största problemet är att jämst med hela kanten så har det brutit upp isflak. Så vi måste hoppa på isflak för att komma ut i isen. Så jag börjar testa här utan pulka, Edvin. Det här är ju vansinne, Tobbe. Ser du? Ja, jag ser. Det är ju som... Alltså, det här är ju inte okej. Okay. Oh. Det gick. Skyll dig själv. Och sen här också. Ett till isflak. Här är ute. Ja, men pulkarna då? De pulkarna med. Isen är ju tjock här på isflaken. Så det är liksom inga... Jag kan typ stå här emellan. Utan att sjunka. Ska inte bara överdriva nu. Titta här, det bara sjunk. Nu tar det in vatten. Ja, tänk då när jag ställer mig där. Det kommer bara sprängas och spricka och greja. Vi får vara snabba med pulkarna ut. Ingen minns en fegis. Ingen minns dig heller efter du har trillat i. Man vill ju fiska, men vi har isdubbar på oss. Och vi har också livlina om vi nu skulle trilla i. Vilket jag absolut inte tror jag kommer. För isen är ändå tjock, det bara lät lite sprickor i den. Det här må ju vara lite risky. Men vi vill verkligen ut här och fiska abborre. För vi var här och gjorde en video tidigare den här vintern. Där jag fick en rätt stor abborre på pimpelfiske. Och det är inte så vanligt. Och även en abborre på ismeter. Det betyder att en grisabborre sjö där. Så vi måste bara ta oss ut. Vi får åka båt i pulkan. Jag bryr mig inte, vi ska bara fiska idag. Trillar du i där så bottnar du, Edvin. Ja, det gör jag. Men nog för att jag ska ut på det här flaket. Jag ska ta med mig en stor, tung släde också. Det kan ju sjunka, du vet. Jag kan inte... Du får typ hjälpa. Du får skynda dig, Edvin. Nej! Snöret! Du får gulla, ja. Du får typ ta i baken där. Åh, oh, gå! Den sprickar. Den sjunker! Nästa flak! Upp med pulkan! Om ni gillar när vi testar nya saker som det här, se till att trycka på gilla-knappen och prenumerera. För då vet vi det och då vågar vi testa ännu fler nya fiskesaker och fiskemetoder. Efter en härlig stormpromenad så är vi framme vid vårt camp här. Bakom en liten udde som vi hittade som vi kan få lite vindskydd i. Det behövs verkligen idag. Problemet är bara att vi måste hoppa över öppet vatten för att komma ut i fällan. Ja, det, det är lite spricka, det är lugnt. Ja, det är grunt där också. Så det är ingen fara, det är nog bara 10 meter eller någonting. Så det är, man bottnar liksom. Men vi kommer fiska nu över ett grund, inte över ett grund, men ett grund som går upp till 2 meter. Och sen blir det ner mot 10 på kanterna där. Så där ska vi sätta ut massor med spön. Vi kör väl 6 spön var tror jag, med små mötter som vi har införskaffat oss. 1 centimeter stora. Ja, någonting sånt där. Så det är väl inget annat att göra än att sätta ut spö nu. De måste ut nu. Vi måste ut i stormen igen. Kommer bara blåsa iväg. Ut i stormen! Dags för första hålet här. Tjock och fin is. Kör med en jätteliten sån här UV-krok med en tunn flåkarbontafs. Så att abborrarna ska känna motstånd och spotta om man kör med gäddtafsarna. Nu är det fäll på mitt första spö jag satt ut här innan. Direkt alltså! Det är något där. Jag kände den. Jag har den, jag har den! Jag har den! Det är en fin borre. Åh! Åh, det är en fin borre! Åh, Tobbe! Tobbe hör inte ens mig! Ah. Det är så blåsigt så Tobbe vet inte ens att jag har fisk, tror jag inte. Den är ju fin ju! Alltså i den här stormen så det är svårt att ens skrika till varandra att man har fäll. Men jag försökte ropa så mycket jag kunde där. Och jag fick den här fina abborren. Kolla klossen alltså! Det är bra första fisk. Ja, den här är 1,1, 1,2 kanske. Den är tjock och ganska lång. Tredje spöet jag satte ut och det är liksom, vi har haft i de här spöna bara i 10 minuter, en kvart. Så ibland har man flyt, eller inte flyt, vi visste ju att det var bra här. Men vi trodde inte det skulle gå så fort. Nu är man kalla fingrarna, blivit blöt här.
Men det gör inget när man får såna stora över kilot abborrar, alltså nu är man nöjd. Det här blir en bra dag, Tobbe. Är det något? Nej. Fick jag mitt första fält för dagen. Och ser ni möten här, den är hukt av en abborre. Så det var spott på den. Den tror jag kommer igen, Edvin. Var de spottade då? Jag har fått 4 fäll nu och inte fått upp en enda. Och du har fått, vad har du fått, Edvin? Nej, jag får det bara fäll hela tiden på samma spö där borta. Men de spottar hela tiden också. Vad händer? Vi har små krokar så att allting jättelöst. Det hjälper inte. Snart sitter den nog, Edvin. Det gör den lätt. Oj, oj, oj. Nu är det dubbelfäll här. Jag fäll där. Här och Tobbe fäll där. Jag bara kör. Ja, jag har den. Jag har den. Jag har borren. Wow. Jag fick en. Du får spottfäll bara, Tobbe. Men det är inte jag. Nu fick jag min andra abborre här. Inte lika stor, men det är fortfarande kul med abborre på ismeta. Alltså. Du har sagt att du inte gjort det tidigare. Ja, exakt. Det är verkligen. Men det är lite mer så här finess i det. Det är trevligt och kul. Avkrokar och klar. Redo att släppa i typ 4 hektar eller något sånt där. Fällig på. Kolla vad fint då bara. Verkligen. Åh. Såklart vatten med. Man ser den typ 2-3 kilometer ner här. För det är ju 4 kilometer djupt här. Så. 7 meter menar jag. Typ 7:e gången gilt nu. 7:e gången gilt, Tobbe. Nu gäller det. Kom igen nu då. Ja då, ja då. Han är där. Ja då. För 7:e gången. Nej. Vad hände då? Spott igen. Sjuk för de spottar. Kan du inte bara ta dänket och sluka den? Vill inte det. Men jag vill det. Jag med, igen. Men det är i alla fall fint väder förutom stormen. Vi är i stormens öga nu, Tobbe. Ja, där är det helt lugnt, Erin. Ja, men det är precis här borta vid mitt spö där. Där är stormens öga. Här är det orkanens hål. Nu har jag satt ut alla mina spön tillbaka vid campet här. Vi har tagit skydd vid land där. Ni hör ju det bara susar i skogen av vinden. Så det är väldigt skönt att sitta här inne och vänta på fäll nu. Medan Tobbe går ut och sätter ut sina sista spön här. Ja, oh, det är ju fäll. Det är ju fäll där! Jag har tagit lina. Ja, jag har den. Jag har den, Edvin. Den är fin ju. Ja. Åh, oh, jävlar vilken borre. Helvete. Kolla vilken fin abborre. Jättetjock och fin. Men Edvin, du har fälla bakom dig också. Och jag springer på den, Tobbe. Gör det, jag har abborren i hålet. Det är ju galet, men jag ska fälla idag. Bara fäll hela tiden. Han har stuckit lina, ser jag, åt sidan här. Ja, ja. Ja. Jag har den. Han har gått hur mycket som helst. Ja, jag har den. Oh, den här är fin, den här är fin. Det här är en fin borre. Grismeter på borren. Oh. Den här är fin. Oj, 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 oj. Den här kan vara jättestor. Alltså, Tobbe, den här är gris. Åh, oh. Oh, gris, Tobbe! Jag är stor! Men va? Åh, oh, mina A-stor, Tobbe! Åh! Oh. Jävlar! Kolla den här! Vilken abborre, alltså! Nu ska ni få se vad som ligger i mötthinken. Vi var tvungna att lägga abborren där i. För att vi ville vara så skonsamma mot dem som möjligt. Och de här vill ha bild och vikt och längd på. Så då bara lägger vi dem där så de kan ligga där och vila. Alltså hur sjukt var inte det här? Det här är två stora klunsar nu. Jag vill att min är riktigt stor alltså. Vi tar upp och kollar på dem. Vi tar upp och kollar. Har jag doppat den här A-knokusmattan? Jäklar. Jäklar, Tobbe. Ta inte fel nu. Lilla då. Lilla. Det här är lilla liksom. Och det här är... Big. Big gris. Det här är Big Mac och det är cheeseburgare.
Ska vi se hur långa de är? Min, alltså min måste vara 47 eller någonting. Ja, 46. 46. Och den här, vad är den då? Jag kan hålla den här. Har du? 41,5. Ska vi ta och väga dem lite snabbt då? Vi tar och väga, jag vill veta vad min gris väger alltså. Vi kan börja med min då. Vilken snygg vågsäck du har, Tobbe. Allt fungerar. 990 gram, Edvin. Så precis under kilot. Ska vi se vad min ligger på då? 3 kilo! Den är klump. På din sats. 14,30! Då blev man ensam här igen. Varför försvann Tobbe, tror ni? Jo, såklart så fick han fäll. Så han är ju där borta och tar en säkert en stor abborre igen nu. Det får vi snart se. Hoppas att det är. Och den tar lina. Hoppas att det är en till stor abborre. Ja. Jag har den. Oh, det är en gris till. Det är en gris till. Det är en till gris. Kom igen nu. Och den sitter knappt. Ja. Jag har den. En till jättefin abborre. Titta, en till abborre runt kilot. Alltså, vad är det som händer idag? Vi tar och doppar och väger den igen. Men det är 3 här, det fyller upp. Jag är gäddbete nu. Nej, vi ska inte fiska gädda med de här. Är den längre? Den längre än din första. Den är 45. Den är 45, Edvin. Men va? Det är långsmal typ. Får vi ta vägmätaren också? Mätaren har vi redan gjort. Väga. Ja, är vi vågen? Tror du sprang iväg med den och slängde i hålet eller något? Vet du vilken galen fiske det är då? Nollad. Hur mycket tror du den här väger, Edvin? 1,1 tror jag. Den är inte jättetjock, är den inte, men den är lång. Bra på att gissa du. 1,12. 1,12! Tredje kilo sen idag då? Nästa 4. Vilken start, första passet någonsin ismet efter abborre och det här händer. Men nu ska de här små fina grisarna få gå tillbaka. Små Tobbe? Så vi tar och lägger i dem i vaken där. De får gå tillbaka ner i isavaken. Som ni vet så är inte de där abborrarna lika stora som gäddorna. Om man inte jämför med de där gäddorna som medlen får, de är lika stora som abborrarna. Men med dig! I och med att de är lite mindre så har man inte riktigt samma utrustning som när man fiskar gädda. Spöt, rullen och linan, exakt samma som jag har när jag ismetar gädda. Ända är att jag har tagit så här centrifugalbromsen och lossat den nästan så mycket som det går. Så när gäddan sen tar mötten och simmar iväg, eller abborre menar jag, så har den så lite motstånd som möjligt i spolen och känner inte någonting. Något motstånd och spottar inte. Samma sak med vipparna har jag justerat lite. Istället för att ha mina skotteklämmor så har jag satt en gummisnodd sen satt linan mellan gummisnodden och på det sättet så löser också den ut lättare. Det räcker nästan till med att abborren bara tittar på mötten så bara löser det ut sig. Har ni sett någon sån här liten mött någon gång? Det har inte jag, men det här är perfekt mött för att ismeta abborre. Ser ni, den här är faktiskt lite uppkyttad och det är så kan man säga att man har haft en abborre som varit på och bitit. De brukar dra bort fjällen så här medan gäddor är mer, ja det hackar dem i och med att de har stora vassa tänder. Det är det fel för att spöet jag fick den stora igen här. Åh, han går ju. Han fick ju Tobbe. Kör. Han kör. Ja. Åh, där sitter. Är det borre? Ja, det är fint. Ja. Det är också vind. Det är vind och borre. Åh, gris. Wow. Alltså, det vi bara pumpar ju upp dem Tobbe. Också runt kilot där. Ja, också runt kilot. Vad är det, 4-50 kilo sen? Ja. Ja, det här är bara galet fiske. I med den igen. Riktigt fin. Alltså, det här fisket var roligare än jag hade tänkt mig. Alltså, det är bara fäller och det hugger mycket och många. Och det är liksom bara, ja, svårt att förklara i ord, men det är riktigt kul. Jag, Tobbe och Hörselagus, vi har spelat in lite podcast nyligen. Så om ni vill lyssna in våran podd, klicka in på kanalgratispodden på Spotify eller där poddar finns och lyssna på oss. Det här är helt galen vind idag, så antingen är det vipporna som fäller, eller så är det kameran som fäller och bara slår i isen, eller så är det
hela ställningarna och spöna som fäller bara trillar. Det är lite halvkaosigt idag, det kan man allt säga, men... Jag har lapp på mitt spö också. Det ser ut som den tar lite lin. Är det tar lina? Nu bara kör. Ja, jag har den. Också gris i en ring. Är det gris då, va? Ja, jäklar vad den kämpar. Oh. Inte lika stor Edvin, men ändå en tjock och fin abborre. Tjock och fin isborre. Ja, det är kul att det hugger så mycket, det trodde jag inte. Jättebra krokad. Så. Den här får gå tillbaka snabbt. Åh, vad fin. Hej då. Wow. Får jag rigga om och köra på nytt. Även om vi knappt kommer ut, höll på att sjunka ner och dö och det var storm, så var det här lätt värt det. Helt klart över förväntningarna med så här mycket fina abborrar över kilot. Vill ni se när vi ismetar abborre fler gånger, klicka på like-knappen så vet vi det. Prenumerera också på den här YouTube-kanalen. Och ta och kolla in en av våra kollegor ifrån USA, Ben Stone. Hans video, vi länkar den där uppe, där han ismetar Wally. Amerikansk gös. Här var det vindstilla, så här ska jag sova nu. Ha det bra, tja. Ska gå hem nu, Tobbe, skynda dig! Du får plocka in. Stilla du i.